my room in Verona. It's a shared bathroom, bio it's called in Italian, the kitchen. I have to buy things, but I can make coffee and tea to myself if I want to. So this is my room and very nice. Very nice actually. Klockan är snart ett och jag är fortfarande inne. Men det har sin betydelse. Jag sov utordentligt, vaknade väl vid 10. Och jag har käkat frukost. Igår fick jag också väldigt, väldigt ont i den här scenen här när jag gick hem. Så jag har tagit lite informationsdämpande och tänkt att ja, men jag tar det lugnt här. För jag har ju faktiskt, jag måste ju tänka på, jag måste ha lite semester också. Men man vill ju bara ut och göra. För att man vill ta vara på den tiden man är här. Men jag måste också vara lite, vara så här, okej. Men ta en förmiddag här lite lugnt. Jag har inte gjort det ända sedan jag slutade. Så jag kan inte komma till jobbet sen och vara helt utpumpad. Utan måste också ha lugnt och ledigt. Eller lugnt, ja. Jag har bokat en flygbiljett. För att jag bokat en flygbiljett från Venedig till Dubrovnik. Tågen går, alltså det går inga tåg till Dubrovnik. Och för att ta sig ner hela vägen så måste man liksom slingra sig runt. Och ifall jag skulle göra de här ställena jag vill åka till. Kändes det som när jag ska åka hem sen så kommer jag vara i Dubrovnik. Och vara liksom längst bort. Jag tänker då att det kanske är bättre att åka fort ner. Så långt ner jag ska. Och så sen tar man liksom uppåt. För att sen är då inte hemresan så långt till Sverige sen. Så då blev det så här att jag fick slänga in en flygresa. Det är inte så att jag har bestämt att jag inte ska flyga någon gång mer i mitt liv. Så att jag bokade flygresa nu så att jag åker flyger ner till Dubrovnik. Och igår så tog jag också och bokade boende där. För det känns som att man kan väl säga att det här kommer bli en dyrare semester än när man åker till Asien. För att boendet är så mycket dyrare. Nere i Asien så klarar jag mig ju på typ 150-170 kronor per natt. Här i Europa så ligger jag nog kanske 600-700 kronor per natt. Ja, ibland kanske då runt 500. Så att det är ju en stor skillnad i pris. Men, I'm worth it. Så jag har också tvättat nu. Så att jag har tvättat upp den där och den där. Och strumpor. Jag skulle kunna köra i mina flipflops här också rätt mycket. Men efter igår då, det var ju när jag använde flipflopsen som det riktigt tog fart i min vrist. Så det blir skorna och det kändes också som att jag tror att skorna är skönare att gå i, även ifall de är tajtare och varmare. Nu är jag glad också att jag tog med mig 4 par strumpor och det är jag glad över. För att jag hade skrivit att det räcker med 2 par strumpor om man då och skulle åka till ett Asienland. Så det är väl det jag har gjort. Ja, så jag har fått ändå gjort lite. Och jag ska nog åka in till stan nu och jag går upp i det där tornet. Som är Torre del Benetti och ser lite utsikt. Och sen till den där italienska garden. Och sen gå in på Juliettas balkong där på riktigt. För att den var ju stängd igår. Så jag bara får det gjort. Ja, det är väl det. Då är jag på väg. And good morning to you all. Klockan är 1. Det jag ska tänka på idag är att gå lugnt. Min vrist fick någon information eller någonting lite kort igår. Så att jag har på mig mina vanliga skor nu och ska tänka att gå avslappnat så att jag inte överanstränger den. Det är the main thing about today. Let's go out to the world. Jag skulle trycka på någon röd knapp. Ja, oh, there it is. Titta. Jag kom ut. This is a little park, and I actually went over this way
yesterday on that road, but I should have taken that one. That's closer. But you're learning as long as you walk. This is on the way down to, well, the city of Verona, and it's a lovely day. Oh, this reminds me. I need to locate Dante. The sculpture I didn't see yesterday. So I need to locate, where the hell is he? And why is he there? And what is he thinking? I don't know. I don't know. I actually don't know. The gateway into the historic city of Verona. Still looking for the statue Dante, and I was at Piazza, I think it was Piazza Erde, and maybe this is Piazza Signori, or, and also the entrance to the tower. This is a very big, I think I found Dante, but I'll tell you all about it. This is quite an, well.
I've been sitting here in this stairs here and been reading a little bit about Verona and in my guidebook, my first class guidebook. Love it. It's very good. Inside of Julieta's house, and the house itself is, I mean, all the Juliet things here are, you know, it's conservative, but it is from that period though, or later. And this bed is the original bed used in the Franco Cerfellini movie Romeo and Juliet in 1968. That will include my Juliet visit. Well, I did it all. It wasn't that much information about the house, but it was kind of nice anyway. And it is a very nice balcony. I can say that. There's a lot of people, of course, but quite nice. Time is quite much, so I don't know what I'm gonna do. Let me think. Way to have a bill. I just ate. Here we have a little bird. I just stay there. Well, it's just fair that I need to go to Romeo's house when I've been to Julieta's house. And Romeo's house is supposed to be here in the
In the neighborhood. Well, on the other side, this the Dante Square. That's what I've called the Dante Square. And here we have a man on a horse. Det går bra med min ankelvrist. Har jag känt av det någon gång så har det liksom huggit till lite. Och det bara, Och då bara måste jag tänka på den att jag ska gå avslappnat. Ja, så att, jag känner av det lite men jag måste bara tänka på hur jag går. Okej, nu måste jag koncentrera mig och om jag nu ska hitta Romeos hus. This is so strange. I read about this. They're like, this is tombs. This is just like a, yeah, this is three tombs, I think, in the middle of Verona in a square here. And there's the little church. Look at this. Who lives here is the mafioso, or I think that's what they are called. It's just a wall. Well, but it is combined with... It is the same house, though, so maybe it is all this house. I don't know. People have been writing their things down here as well. So, what to do now? It's 6:30 and I've seen Julieta's house and I've seen Romeo's house. I don't know if it's possible to go inside of Romeo's house. Somebody did come out of the... Maybe it's the ancestor of Romeo. So 6:30, it's too late to go to the garden. Maybe I should... Should I do some... Okay, I have to sit down and think. Oh, look! And there's a garden here. Was this very close to where... I've been walking around in circles somehow. There you see the entrance to the Romeo's house. I went somewhere over there. Because this is the horse, Garibaldi. Here we have a man on a horse. The maps and me are not friends. Yeah, this is the one. Garibaldi. Garibaldi, isn't that sort of the Monaco royal name? What is he doing here? And that's a pretty house. So I found Via Capello. This is where Julia's house is over there, and it's Piazza Erbe. And on this Via Cappello, it's supposed to be like holes on the ground, holes on the pavement, hole in the road, and there's supposed to be some ruins. It looks like the road is opening up here, and we'll see if I find it. Pasticceria. Oh my God. This is French, I think. It's macarons. But it looks like a very nice... Okay, keep on walking. He's also out looking for this place. Hello, sir. I think I found it. Porta Leoni.
here you actually see, this was the actual ground level before. It's like 1.5 meters up, and here we have it just in the center of anything. Is it a bath? Or what is it? That's amazing. You don't know what it is. It's something round. It's amazing. This is the old pavement, the old time, the Roman, from the Roman period, I think. Ja, en restaurang på en piazza i Verona, tänker ni? Ja. Men också arkeologiska utgrävningar mitt i gatan. Pretty cool. Very strange house. It's only said azienda, gestione, edifici comunali. So, commune house. I don't know. And this is also quite interesting. Well, not interesting, but very, very, very nice. It's a gate that's been closed, and probably here there's been a window or some gate, or maybe also a gate. This is the backside of the church, and here we have Arena de Verona. And I just heard they were rehearsing. I'm going to be at gate 1-8, which is some of the outer wall has been restored, but that's maybe about it. This is gate 1. I can go in here. I think that's the middle of the stage. This is not Aida. They have the opening on Friday the 21st, and that's not Aida. It's La Traviata, but that's not the set of Aida.